Hej, jag heter Johan Jörgensen och jag är grundaren till Internet Discovery Day. Och välkomna hem till mig. Det här är så himla roligt. I det här vardagsrummet som förut var hotell, waterfront, snygga skybar, ser vi idag en massa bruna byggpapp uppsatta på väggarna. Där har en väldans massa entreprenörer skrivit vad de söker. Och sen har det hit en massa människor och det är bara hur roligt som helst. Massa kontakter, massa saker som händer. Vad har vi? 120-130 bolagen, 500-600 personer här i lokalen. Och det kan ju inte bli någonting annat än väldigt, väldigt roligt. Jag undrar om jag någonsin har varit på ett lika bra event i hela mitt liv. Fast, vad ska jag säga? Jag är arrangör. Stort tack till alla de som har varit här. Jag hoppas att de kommer nästa år igen. Tack för mig!